Hej, mitt namn är Karmanne Martin Håkansson och jag, idag ska vi snacka lite om aggression. Absolut, men man må behärska sig. Och såna, du, när du behärskar din aggression, du kan bruka det konstruktivt. Du kan inte gå och banka folk och såna, på gatorna. Och såna. Jag gjorde det par gånger i mitt liv och såna, med katastrofala konsekvenser. Men jag har blivit straffet otroligt mycket på grund av min penna. Min penna är farlig. Dumhet. Fy fan, det skulle bara veta hur mycket jag vet och vet om detta samfundet efter nästa 40 år och sådana. Skål! Nav. Kyss mig räva. I räva. Kyss mig räva. Det är där man finner de värdigheten.